Har du, jag tänkte att vi skulle gå igenom spelare för spelare, om vi börjar med Andreas Engqvist. Ante har ju varit uppe på en andra röntgen nu och följer enligt ortopedläkarna där och deras sjukgymnaster, och kommer ha en ny röntgen om 3 veckor igen. Riddan? För det fortlöper bra på honom. Han tränar allt annat och jobbar med rörlighet med handen. Riddan? Riddan jobbar på, går framåt. Har varit ute och åkt lite på is och följer enligt tidsschemat. Och sen Oskar, Oters Oskar. Oskar lite otur sista matchen, fick en spelare över sig och skadade ett ligament. Men det ska inte behöva vara något långdraget. Där pratar man ofta om jag hörde uttämt ledband och du säger ligament. Vad är skillnaden? Ledband och ligament är samma sak. Så är det Niklas också som är skadad. Niklas... ja, den rullar också på. Det är tidsfaktorn på läkningen men också en fraktur då. Så att, men det är, han är igång och tränar allt annat och allt som går att köra. Det är ganska många som sitter inne hos dig nu efter träningen och får olika liksom så här små behandlingar. Är man inne i den liksom läget av säsongen när man har spelat 45 matcher, att lite så halvslitna kroppar? Nej, det är nog mer att kanske i den här veckan som det har kanske varit lite från förra matchen. Annars tycker inte jag att det är, några veckor tillbaka så hade vi en sån liten period också med småskavanker. Så att det går i vågor hela säsongen. Är det så här på slutet så de blir spelarna, är det lättare att bli skadade nu så här sent, eller är man så pass tränad så att man inte ser några skillnader beroende på när under säsongen det är? Ja, nej, jag tycker inte, alltså man kan inte se någon skillnad sådana. Det ser vi på vårt system också, att det är ingen skillnad. Framförallt på överbelastningen som man skulle kunna tro att det skulle vara. Är det er erfarenhet som gör att man kan minska träningen, för att ni vet liksom hur man ska träna när ni kan det här nu? Ja, det kan man nog säga att det är vår erfarenhet från så att säga, samlat på fysstatistiken och skadestatistiken och sen anpassad träning mot det för att undvika skadorna.